6145, ställ upp en formel för y. Serien är A, frågan där. Men vi läser uppgiften först. Kvadratens sida är x meter, som ni ser där. Kvadratens omkrets är y meter. Så ställ upp en formel för y. Så har vi y är lika med, om det här är x, och ser ni att det blir 4x då. B. Beräkna omkretsen. Om sidan är 35 så har vi y är lika med 4 multiplicerat med x blir 35 meter. Så har vi 140 meter. 35 gånger 2 är 70. Gånger 2 är 140. C. Beräkna sidan om omkretsen är 68 meter. Så har vi omkretsen, alltså y, är lika med 68. Om vi kan använda den här så har vi 68 är lika med 4x. Dividerar vi båda delen med 4. Så har vi 1 och sen 20, 22 där. 28, 17 är x. Alltså sidan blir det 17 meter. Skriver vi meter där. Så har vi d där. Är omkretsen proportionellt mot sidan? Motiverar ditt svar. Så när sidan är ingenting så här är det. Okej. Okay. När sidan är 1 så har vi 4. Här har vi 2. 4 kan vi ta där. När sidan är 2 så har vi 8. 2, 4, 6, 8. Där är det. Sen fortsätter det. Så. Sen fortsätter det ännu mer. Fortsätter. Som ni ser det är att den är proportionell. Den går igenom origo. Så svaret är ja.